Men varför kallar folk dig för nyckelpigan? Ja, jag hade mycket nycklar. Går alla nycklar till någonting speciellt eller? Ja, det här är på orten och... På orten och dörr, ut och dörr. Mm. Har du något mer som hänger där, ser jag? Den går till? I förrådet. Okej. Okay. Det är bara tre nycklar nu. Ja. Mm. Det är inte så många nycklar ändå. Då hade jag ju mera nycklar. Okej. Vart gick alla dem då? Det kommer jag inte. Jag tänker såhär, alla grejer du får hemma så fixar du till dem. Har du dem hemma då? Ja. Uppställda som lamporna till exempel. Jag gjorde en platta då som är treklossad när till pallar. Mm. Gjorde en fot och sen virka på den. Okay. Den båda hål som satt jag in. Ja, det hände då? Det är kul. Ja. Har du byggt någonting mer då hemma? Ja, frikenbommar då. Asså? Allt. Men har du det hemma här? Nej, det är ute på landet. Jaha, du har ett ställe där då? Mm. Jaha. Har du följt med grejer där också? Oj, följt jag där. Ja. Man orkar inte så mycket nu längre. Nej, men så kan det vara. Ska vi fortsätta? Ska vi se om vi hittar någonting? Ja. En skatt? Ja. Det känns som att det ligger en skatt att vänta på oss. Ja. Ja. Men hur känns det i kroppen då när du hittar någonting som åh, den här måste jag ta med mig hem? Ja. Känner du glädje? Ja. Ja. Naja, vågar jag det? Ingenting annat här, som du ser. Här ligger en till, adventstaken. Den blir trasig. Ja. Det såg du på en gång då? Ja. Du har ju utvecklat öga för sånt där då. Ja. Ska vi stänga här då eller? Ja. Vart är du fin idag? Du har knappt kort på dina samlingar. Ja. Men här nere, vi gick förbi dem alldeles nyss. Du stötte på några som du kanske inte drar jämnt med. Nej. Vad är det då då? Det är bara en skata. Är det en skata? Vad är det som gör den personen till en skata då? Nej. Har hon gjort någonting eller sagt någonting? Ja, det bodde ju grannen när jag hörde. Ja. Nej. Men titta där! Nu virka flask. Men hur har vi då virka, hörde du? Tjusigt. Och det här är allting du hittar ute. Skämmas. Ja. Jag tänkte, har du hittat flaskan och den tillgången? Nej, jag tänkte ta det. Ja. Bara stack in den på baksidan. Kablarna hänger på baksidan. Så de lyser den där då sen? Ja, det är bara en sån här ring som... Den sitter på bilhjulen. Mm. Nålkapseln. Mm. Mm. Har spår sådana ringar. Okej. Okay. Den här lampan hittar jag också. Mm. Men då såg den ut som en skithög. Sen har du tagit hem den och gjort rent den. Ja, liksom.